det här är Karlsgårdsvägen. Är en stor bonde som bor här, Lidström. Kommer en bil här också. Så att det är Östvann för detta. Det här är då Botsmarksvägen. Här ser bonden. Vi svänger av här in mot Kranab. Här har man jobbat i 15 års tid. Inte här men bara Kranab 2. Här är Kranab. Alla Jonssons för detta startar upp det här Kranab. Och här drivs det igen idag. Det är folk som jobbar här. Ni kan fara att köra här och se hur det ser ut inåt Kranabområdet här. Och vi kommer att se här. Här var det första matsalen här. En arbetare som har bilarna här borta. Det är några som jobbar här. Det är några. Det är många rättare sagt. Nu ser ni kranarna här de har här. Ska vara. Är det vägförvaltningen borta? En gång i tid också. Jag ska backa. Så jag får till bild igen här. Här ser ni. Boströms och lasta kranar här. Lastbilscentralen. Färdigt för idag. Ja, här är kranen det här. Jag tycker jag såg skylten här uppe här. Jag ser det Kranab. Ja, det är lagom för detta. Kranab hade det här, men det äger de här som har huset till det här. Ska vi svänga ut här? Jag tror det är företagets start. Början någon gång, början, slutet på 1950-talet. Allan Jonsson. Han startade också Indexator.
har inte alla funnit det, har jag aldrig förut. Här är Lindströms lagorn. Det är mycket snö. Mycket snö här nu. Det här är Karlsgårdsvägen. Nu går vi in mot, ja det här är Bostadsvägen om man åker den delen. Kraftledning här. Ja, man har kört skoter en gång i tiden också. Traktor. Och det är Dahlgren Svets. Och det är snöa på hela tiden. Det verkar finnas så mycket snö som helst uppe i skyn. Här ska de bygga vindens högsta hyreshus. 8 våningar. Håller på här och jobba. Kör lite grus och grejer. Nu kommer vi inåt. Här har vi Ica. Ica. Supermarket. Ska du fara rakt fram här? Då åker vi rakt fram över vägen här. Om du får hålla en liten syn och jag har företräde. Här är posten. Eller fanns det gång i tiden? Det här var järnbolaget. Gång i tiden. Nu är det prick, rutet och randet. Centrumhuset här. Och här har vi vindens systembolag. Ser ni här. Här har vi vindens taxi. Nu ska vi rätt rakt fram här. Här är Enfarshus. Var det en sås gång i tiden? Till vänster här. Det var Eklos café en gång i tiden. Kärsjöslången har varit här då. Här är Hotell Vinden. De har öppnat nu så att det är bara god att äta dagens lunch. Det här är resecentrum i Vinden här. Om du ska åka tåg, buss. Bara gå in hit. Butskos finns det här. Här är gångtunneln om du ska gå över till folkhögskolan. Här på andra sidan järnvägen här. Här har vi då Brinkskolan. Här har jag gått från ettan till sexan. Då fanns inte den här utbyggnaden som var här. Den här byggdes 1976. Det här är Brinkskolan. Brinkskolan. Här är Framhetsgården. Rakt över här. Vi ska rakt fram här. Här är Framhetsgården. Här ser ni inåt. Oj. Här är Tektel. Och det huset till vänster där, det är polisstation.
vi ska svänga till höger här. En kommer ut och gå här. Här är akvariet. Till vänster där. Det var och det jag förut. Vad var det för med mig för? Det är en C-bank som ni ser här. Så att det ser ut.